Fantastiskt! Ismannens sista måltid. 5000 år gammal och vi kan se vad han åt till middag. Ja. Där kan ni kullkasta allt som vi har trott om tidig bronsålder. Ja, visst kan vi. Vad åt han då? Vi ska se. Han åt räksallad. Och en kokt med bröd. Vad brände de i morse då? Hallå? Hallå?